Vi ska bege oss ut till Tyskland nu där vi har Stefan Borg på plats. Igår var det ju stort val till förbundsdagen och vi kommer fortsätta prata om det här idag förstås. För det påverkar också oss svenskar. Det kan man definitivt säga att det gör. Många företag svenska finns ju nere i Tyskland och sådär. Och vi handlar mycket med Tyskland, både exportera och importera. Vi har med Stefan Borg som har bevakat det här valet och bevakade. Ja, Stefan, på vilket sätt påverkar det här oss svenskar skulle du vilja säga? Ja, som du själv var inne på, Tyskland är ju Sveriges största handelspartner och det finns väldigt många svenska företag som har verksamhet i Tyskland. Så det påverkar ju dels affärsmässigt. Men sen också när Storbritannien nu lämnar EU så, och Storbritannien och Sverige har ju stått väldigt nära varandra, haft samma ståndpunkt i många frågor. Då är Tyskland det namn som ligger närmast till hands för ett litet land som Sverige att försöka få stöd för frågor som vi vill driva. Tyskland och Sverige har ju väldigt, i väldigt många frågor ungefär samma uppfattning. Så även av det skälet är det väldigt viktigt. Hur har reaktionerna varit under natten, Stefan? Ja, jag tror det var ju för sig väntat enligt opinionsmätningarna att båda de stora partierna, CDU och SPT, skulle gå ner. Men många är nog närmast chockade över hur AFD har gått framåt, som fick mer än vad man hade trott att de skulle få, 13% över hela landet. Och i östra Tyskland, alltså för detta DDR, Östtyskland, där fick de över 20%. Och de blev till och med i delstaten Sachsen största parti.